Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen på Youtube som handlar om allt som är roligt med privatekonomi. Vårt mål är att du varje vecka ska få konkreta tips, råd och inspiration för att ta din privatekonomi, och ditt sparande till nästa nivå på ett enkelt och på ett roligt sätt. Jag heter Jan Bolmesson och detta är min fru Karolin. Hej. Och idag är det dags för avsnitt 118. Och det är ett avsnitt jag har sett fram emot ända sen innan sommaren. Mm. Ja, det är ändå rätt lång tid ja, som men, du har sett fram emot det här. Ja, nej, men det handlar ju så här att vi fick ju tips av er tittare och lyssnare som var så här att, ja men det finns ju en så här etisk och hållbar fond som kommer från Lund, du vet, det är ju där ni bor och, och som jobbar just där med liksom de här klimatsmarta lösningarna, det som vi behöver för att klara klimatomställningen. Mm. Och att den heter liksom så här proetos. Och jag var så här, jag har inte hört talas om den. Men sen så kom vi i kontakt med fondförvaltaren Magnus Alfredsson och vi träffades innan sommaren och så pratade vi och så insåg vi så här, vi har väldigt mycket liknande värderingar och syn på vad vi måste göra och liksom hur det ska mm. göras. Så, att, så att detta avsnittet är ett samarbete med och sponsrat av Proetos mm. där vi idag pratar om hur man faktiskt kan liksom investera hållbart och vad det ja, innebär. och bland annat den här gamla sanningen. Mm. Att, man, att det finns liksom en motsättning mellan att få avkastning och investera etiskt. Ja, alltså, precis, bara hållbart. Och att den, den kanske fanns innan, mm. men att den absolut inte är en sanning nu mer, utan Nej. att Vi spekulerade ju till och med i avsnittet att det kan vara så att inför en kommande liksom börskris, eller liksom börskrasch, då kanske det till och med är så att de hållbara sparandena kanske till och med kommer att ha en lägre risk för att liksom, till exempel oljebolagen har massa liksom, risker som Bank of England hade påtalat och sånt. Mm. Men jag tänker att istället för att vi ska... Ja, vi behöver inte summera avsnittet nu. Nej, precis. Så jag tänker, att, jag tänker att vi släpper på Magnus mm. och vi hoppas att du kommer uppskatta detta avsnittet som handlar om hållbarhet och investerande eh, lika mycket som vi. Varmt välkommen Magnus Alfredsson. Du är ju grundare och förvaltare till den hållbara och globala blandfonden Proetos. Och du har ju arbetat med kapitalförvaltning och private banking i liksom mer än tio år, eh, på både här i Sverige med Sparbanken Öresund och Skane, men även utomlands med Credit Suisse, SG, Jyske Bank och Handelsbanken. Eh, och nu så driver du ju då Proetos från Skane, från Lund, vilket liksom för oss som är är ju ett extra stort plus. <laughs> så att eh, det är vi lite stolta så varmt välkommen. Tackar så mycket. Är det något du vill lägga till i presentationen? Uh, nej, jag tycker du fick med det viktigaste. Ja. Så jag tycker vi går vidare. Ja, vad mm. bra. För det är roligt, för vi, detta är ju andra omtagningen, för jag försökte ju säga general. Men... Eh, du, Societe. General. Societe. Ja. Det är väl något franskt? Men, men det är vi, något franskt. Vi ja. kan öva på det sen. Ja, precis. Men eh, du, jag, jag tänker så här, eh, för vad som stack ut för mig eh, när jag fick tipset om så här, du, där finns den här fonden Proetos, det borde du titta på. Så läste jag på hemsidan så säger du så här, ja men många av oss vill leva hållbart, vi källsorterar, vi äter ekologiskt, vi tar cykel istället för bilen, men så glömmer vi sparpengarna. Mm. Eh, och där så kommer jag ihåg, för mig var det en stor insikt när någon sa till mig att pengarna har en större miljöpåverkan än vår bilkörande. Ja, vi kunde till och med räkna ut liksom, vad våra sparpengar, vad det kostar miljö, klimatet. Vilka liksom. bor vi va, liksom har. Varför, varför tycker du att detta är viktigt? Och, och hur kommer det sig liksom till med att du startar en fond? Allting börjar egentligen med att jag tittar på min egen portfölj för några år sedan och efter att ha jobbat med kapitalförvaltning och private banking under 10-15 år mm. så kändes det någonstans som att det saknades. Min portfölj, min aktieportfölj var inte någonting som jag tyckte var särskilt intressant. Mm. Det var flygbolag, det var olja, det var slit och släng lösningar och då kände jag någonstans att det här måste man kunna göra bättre mm. på något sätt. Så där börjar egentligen allting. Men varför, varför tyckte du att man måste kunna göra det bättre? Alltså steget innan, att du såg att oh, där är det är olja och där är flygbolag. Mm. Är du liksom... Är du... Är du hippie? Nej. Ja, är, du, är du en hippie? Jag, jag tror jag är där i min personliga utveckling. Mm. Tidigare har det inte spelat så där jättestor roll överhuvudtaget. Ja. Men det är väl, man passerar 40-strecket, man har barn, och Någonstans så känns det ändå som att liksom man letar efter den här uppgiften som är god nog att stå rak inför. Ja. Och för min del så var det den här uppgiften, sätta ihop någonting som var bättre än det som jag har suttit på banker och sålt, som mm. är billigare. Mm. Och just hållbarhetsbiten är extremt viktig, ja, där, var, vi, där vi är nu. Varför, varför tycker du att det är det? Uh, Planeten klarar ju sig oavsett om människorna är här eller inte men för vår egen del så är det ju rätt så trevligt om vi kan göra någonting åt eh, om vi inte fortsätter att pumpa ut CO2 i atmosfären, plocka upp fossila bränslen och bränner dem ovanför för det är egentligen det som är problemet, sen allt mm. annat är full problem. Mm. Eh, Och eh, Jag känner väl någonstans det hade varit trevligt att kunna lämna över en, en planet, en miljö till nästa mm. generation där de faktiskt kan, kan leva och bo på ett bra sätt. Mm. Men för, för Jag tänker att det är så att supermodigt steg, för jag, jag känner ju mycket folk i finans och du vet, att högsta drömmen är ju att jobba på de här bankerna du har jobbat och liksom så här flytta till City i London. Och, och, liksom du vet, och det känns ju, att du har ju gjort allt det där som många drömmer om och sen bara tackar du nej till det där. Uh, och jag Men det kanske är så att man måste göra det först då? För att kunna passera 40, få barn, säga att ja, jag vill ändå lämna efter någonting som jag kan vara stolt över. Kan jag vara stolt mm. över fonderna jag har sålt i city? Ja. Eller jag vet inte. Vad tänker du, Magnus? När jag började med bank så var min stora dröm liksom Det här kapitalförvaltning, ja. träffa förmögna mm. människor, flyga fram och tillbaka och sådär ja. Det var jätteroligt jag har gjort det. Det har ja. ju varit jätteroligt. Men det är inte sådär jätteglamoröst och trevligt kanske på alla sätt och vis. Uh -huh. Där är mycket i den här miljön som jag kanske inte riktigt går med på längre. Uh -huh. Och Då känns detta väldigt mycket mer naturligt. Uh -huh. Och detta, jag skulle säga, detta är framtiden. Mm. Det är inte det som, som yeah. liksom bank, som det var på 80-talet, det är inte framtiden, mm. utan det blir mer och mer transparent, mer och mer enkelt. Vi har digitaliseringen som gör att du, du köper saker som tidigare var jätteavancerade, köper mm. dem med tre knapptryckningar och legitimerar dem med mobilt BankID och går vidare. Mm. Det är ju framtiden, mm. tycker jag. Mm. Ja, det är intressant att du säger. Men vad var det i, när du jobbade i finansbranschen som du inte gillade och som du kanske förändrar nu själv när du jobbar med ditt eget? Jag har haft väldigt svårt för att sälja saker som jag inte riktigt tror på själv. Mm. Så det är liksom en väldigt stor drivande kraft i detta, det är mm. att sätta ihop någonting som är så bra så jag själv skulle köpa det. Mm. Mm. Och det, för det, för det är det som jag gillar med dig, för det är många, alltså så här, man har stora problem med greenwashing. Till exempel jag följer ju dig i sociala medier och då var det till exempel så att du hade postat en artikel om BP som BP säger så här, men vi har en grön profil. Och sen så var det ju någon att de hade lobbat liksom för att öka metangasutsläppen. I, så grön var den profilen? Så grön var den. Och jag tror du skrev också så här, ja det finns alltid två sidor, frågan är liksom vilken, vilken tittare. Och där är det ju så att, till exempel du, du skrev ju också på, på er blogg på Projetas hemsida, så att, att det har inte alls visat sig vara svårt att välja bort flyget. Eh, liksom, hur, uh. Nej, för, för egen del har det varit hur enkelt som helst. Alltså när du ja. reser eller eh, hur menar du då? Man, välja bort flyget? Tidigare i, mitt, eller? tidigare i mitt liv så har jag flugit väldigt mycket. Ja. Mm. Jag har flugit på affärsgrejer och jag har flugit mycket privat och sådär. Ja. Men sedan jag startade det här företaget så har jag inte flugit en enda gång och det har inte varit svårt alls. Aha. Och det, det som jag skrev där, det syftar ju liksom till att det finns rätt så trevliga platser som man kan åka till runt omkring här. Man tar tåget eller man tar Elbilen om man vill, eller vanliga mm. bilen. Man kan ha möten via datorn. Alltså det är inte mm. så att man måste träffas hela tiden Nej. i Genève. Jag, liksom. jag, jag, har, jag har mycket möte med företag personer i Stockholm mm. men jag är mm. aldrig i Stockholm. Det gör mm. vi på Skype och på telefon. Mm. Och Så vill jag ha det. Mm. Mm. Jag tänker också så här, för någonting som du också skrev om är ju att, att att vissa saker verkar, så här, nu bara hittar jag på här, men lite fött i en frustration. Eh, och, och där så har du också skrivit så här att, att, jag ty, att du tycker att det är väldigt konstigt att det hållbara sparandet ska vara dyrare än det hållbara. Mm. Och sen mm. gillar, Ja, nej, men precis. Och sen så skrev du också så här, och detta är ohållbart för spararen. Mm. Vill, vill du utveckla vad du ja, menar? Ja, det kan jag göra. För, för det första, om, om vi går mot en mer hållbar värld så mm. borde ju alla olika företag verkligen lobba för de hållbara lösningarna. Om det finns två eller tre olika lösningar, då borde det vara den hållbara lösningen som man lobbar, som man ville sälja mer av. Mm. Mm. Och Då kan man ju inte, så som jag ser det, höja priset på det för att det är en liten lyxlösning. Nu har vi ännu ett lager liksom, med värde här. Vi har en hållbar lösning. Ja, okej, okay, så man Fröktande höjer priset vanligt. för att man tycker att vi har ännu ett värde i, i men, den. eller är det ja, det att det men... kostar mer på något vis? Vissa produkter kostar väl kanske mer, än någon ekologisk produkt mm. i livsmedelsbutiken mm. eller någonting ditåt. Och då mm. kanske det kostar mer att producera det. Men det finns ju saker som kanske inte kostar mer. Uh, och uh, jag, jag skulle bara gärna vilja se att man lobbar mer för de hållbara lösningarna. Och, mm. och gör det ja, enklare ja, kanske för kunden att köpa det. Ja. ja. Så och, det inte blir så att man själv måste, åh, oh, jag måste leta upp det här själv och det var ju dyrare. Och. Så det blir svårt? Ja, det liksom. blir en tröskel. Jag, jag menar, har du två, två olika tröskel. alternativ och det ena kostar 10 kronor och det andra mm. kostar 12 kronor, då är det jag full förståelse för att man mm. drar sig, oh 12 kronor, för jag köper den som kostar 10. Men jag, jag tycker, en fråga som jag tycker är väldigt svår mm. är ju att, att om, så här, betalar jag mig med avkastning idag för att jag vill spara hållbart? Mm. Vad skulle du svara liksom, på den frågan? Nej. Ja, nej. För det, det tycker jag är superspännande, för det, det lever ju som en, som en sanning där ute. Eh, ja, så, så har det varit tidigare. Så har ja. Det varit tidigare. Där är en bankpersonlighet i Sverige som mm. har gått ut och sagt att investera pengar etiskt det innebär att man tar liksom den, den, den långsamma vägen på, på motorvägen. Mm. Eh, men så är det ju inte längre. Eh, undersökningar har ju tittat på företag som lyfter hållbarhetsfrågorna ger ju bättre avkastning så mm. som det är nu. Eh, och om man tänker tar det ett snäpp längre, inte bara företag som tar hållbarhet på allvar utan som faktiskt har lösningar som är A och O för att vi ska kunna leva hållbart, mm. tror jag ju definitivt kommer att ge en väldigt bra avkastning de närmaste tio åren utan problem. Och Tänk det vindkraft väl, och solkraft ja, till exempel. Ja, för det är det som folk vill ha och köpa. Ja, det Jag är, de, så, det, det, är det som det privatpersoner, liksom... företag, mm. regioner, kommuner, allting, alla olika aktörer säger okej, vi måste ta detta på allvar och då pekar man ju med hela handen. Mm. Sverige ska ju producera dubbelt så mycket solkraftsel om, vad är det, sju år som, som man gör nu. Mm. Och då, då är det ju liksom inget annat att göra, annat än att man man sätter upp kraft, vindkraftverk och man bygger parker. Mm. Där är ingen annan väg framåt. Mm. För, för, jag, för jag tänker att den andra, den andra aspekten är också som du skrev på, på bloggen om det här med, vad var det, Bank of England. Eh, som går ut och Ja, precis, där de skrev, liksom så här, eh, nu ska jag läsa min dåliga engelska, men sudden and severe losses would be incurred by anyone holding so called stranded assets. Mm. These assets could come in the form of unburnable carbon in a climate crisis. Mm. Vill du liksom förklara? Vad var det de sa? Ja, de I vilket säger, sammanhang sa de detta? Ja. Det innebär att om, man, så om en fond köper, eller sä, säga ett oljebolag, har väldigt många olika tillgångar som man inte har tagit upp. Mm. Alltså då, olja i marken? Ja, ja precis. Mark, ja. precis. Eh, om man helt plötsligt beslutar på, på global nivå att nu är det slut, liksom. vi kan inte plocka upp mer var CO2-budget är nådd, mm. då innebär det ju att man har tillgångar som ligger där, men man kan inte plocka upp dem, någonsin förmodligen. Då är de stranded. Mm. Mm. Ja. Och det är ju det som Bank of England har skrivit en artikel som vi sen har skickat vidare om just mm. den biten. Och det kan innebära att många liksom fonder eller då bo, äger bolag som i sin tur säger så att men vi har tillgångar värderade för liksom 100 miljoner. Mm. Men sen kanske så här, 50 av de miljonerna får de inte lov att använda. Och vad, vad händer då med aktiekursen? Ja, men den lär ju dyka. Mm. Uh, ja, och vet man inte det då, att de har tillgångar som de aldrig kommer att kunna plocka upp, då har man, kan man inte fly nej. i tid, om nej, man säger så. Nej, men precis. Mm. Och detta här är ju storpolitik. Detta är ju enormt. Det är ju sådana ja. vär, värden så att det, mm. det är helt otroliga det, mm. nivåer på det här. Mm. Men det är väldigt intressant också att se vad som händer. Mm, för helt plötsligt kommer man väl till en tipping point när man får ta det på allvar. Mm. Och då kanske det blir så här att man kompenserar. Så att okej, okay, låt det ligga, men mm. ni får betalt för detta och detta. Mm. kan jag väl tänka mig att det kan vara vägen framåt. Jag ser mm. ingen annan väg egentligen. Mm. Men eh, tror, alltså så här, du vet, när det är ju så svårt att spekulera i framtiden. Mm. Men tror du att detta ligger liksom i närtid eller behöver det bli liksom så här, du vet, kaos och blixtar från himlen och sånt innan det där händer? Liksom, eller? Vi är ju inte så bra på att anpassa oss till förändring utan det är ju lite den där uh, fiskskålsvarianten. Fisk Man sitter och det blir lite varmare så påverkar det inte så där jättemycket utan det är någonting som måste hända. Så det är möjligt att det blir så. Uh, Kanske en ny president i USA, det hade ju mm. säkert kunnat göra, göra stora förändringar. För, för, för jag tänker, för det är många som pratar om det här, men, men det känns inte liksom som att man har börjat ta hänsyn till det. Alltså, alltså kan du bara specificera, specificera? Man pratar om... Nej men om vi pratar om de här stranded assets, ja. alltså det här att företag. Mm. För jag upplever så här att, ja men vi pratar om det, du pratar om det. Men om vi skulle ta eh, liksom eh, generell storbanksfond, så upplever jag så här att de skiter i vilket. Jag tror inte de skiter i vilket, men de har väldigt mycket olika intresse. Jag menar okay. en, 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 ett fondbolag som ägs till 100 av en bank. Ja. Fondbolaget kanske har sin åsikt och man vill, vill justera liksom sin portfölj på ett ja. särskilt sätt, men då ja. ägs man ju av en bank som kanske ja. gör jättemycket affärer med, mm. med de här bolagen redan. Så det är säkert inte lätt för dem. Mm. Jag kan mycket väl tänka mig att det, det är en knivig fråga. Mm. Eh, men eh, olje, energibolagen och oljebolagen tar ju detta. Allvar. Detta är en seriös risk så som de ser det. Mm. Man lyfter fram det i årsredovisningen. Man gör det? Via ja, det ja. Jag tänker vi, vi, vi kan ta en läsarfråga. Ja, den kommer från Sebastian. Mm. Hur får vi hållbart sparande att gå mainstream? Så länge fondrobotar och sjunde AP-fonden och så vidare inte investerar hållbart är det ju mest småpengar. Jag tror det går sakta men säkert och jag tror att den här förändringen sen, jag tror att det blir en multiplikatoreffekt som, som gör att det, det, det är bara en väg att gå. Mm. Så jag, jag tror att det, det kommer att ta ett tag liksom, men sen helt plötsligt så, så liksom trillar ploppen ur och då helt plötsligt sker det. Men för det där kan jag fas, fas, fascinera mig ibland, att liksom, jag kan också vara, bara, vi, vi kan ju bara, det är ju bara en riktning, men... men det är ju ändå, tycker ju du. Ja, ja. precis, det tycker <laughs> vi ju, tycker ju det. Ja, men det är ju många som liksom inte tycker det här. Mm. Liksom hur är, hur är liksom, vad tycker, om vi hade haft en sån person här, vad hade, vad hade de argumenterat mot oss? Liksom, vad hade de sagt? Ja, förmodligen så hade de lyft, lyft den där gamla sanningen att man får ju inte så bra avkastning. Mm. Det brukar vara det som man hör. Ja. Men för att slå an där frågan, jag, jag tror inte detta är ett jättestort problem. När jag träffar folk som är mellan 18 och 25 ja. så är de ju med på detta, liksom 9,5 av 10 personer. Ja. Det är ju när man kommer ut och träffar folk som är Gubb, ja. 50, 60, 65 som säger, den där Greta hon ska hålla sig i skolan ungefär, den ja. nivån. Men naturen har ju liksom en, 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 gång. en, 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 en gång, så det, det kommer ju att rätta till sig. Ja. Ja, men det, det är ju roligt att du säger, du säger det, för att vi köpte en sån här elcykel mm. efter att vi hade haft Sören Andersson här, så var det så här, fan vi måste köra mindre bil. Så vi köpte vilket en, vi har gjort, snart precis, 20 jag, mil. Jag min, ja precis, så vi köpte, och det var så roligt, för att jag var lite stressad och så tog jag bilen och hämtade min dotter, då Freja, vår dotter Freja. Då jag, och jag fick sån utskällning framför hela fritids, bara så här, pappa, låt det är sista gången du hämtar mig med bilen och du vet att det inte är miljövänligt och jag vill att du cyklar för att annars vill jag inte följa med du vet, jag går hem och jag var bara, bara <laughs> okej okay, jag lovar jag ska aldrig mer hämta dig med bilen. Så att jag tror nog att som du säger att, att vi... Ja, för vi, dem är det levande att vi kan inte hålla på som vi Ja, för då är det liksom. nog på riktigt på en helt annan nivå. Än, än De har ju var... fått det liksom så ja. tidigt i livet att man skräpar inte ner. Ja. Man tar helst inte bilen. Fly, att flyga är dåligt också. Alltså, mm. De har fått det så tidigt. Vi har ju fått det nu när vi är 30 plus liksom, ja. eller 40 plus till och med. Ja. Det här med att klimatet är viktigt. Mm. Men, men jag tänker också så här, du pratar ju mycket om att hållbarhet ska vara begripligt. Och Du, du är den första som pratar om så här begriplig hållbarhet. Mm. Kan, du inte, kan du inte utveckla, vad tänker du då? Det kändes någonstans när vi satt oss ner för två och ett halvt år sedan och började titta på detta och var runt och prata med olika professorer och så där. Så det finns ju hållbara och etiska lösningar. Ofta så följer de ett väldigt enkelt mönster eller en in, ett index eller något liknande. Mm. Och Det är någonstans det som jag har sett under tiden som jag har jobbat i den här industrin och som jag inte har varit nöjd med. Mm. Så frågan var där liksom någonstans, det måste finnas någonting mellan det här som finns, det här som väldigt många gör och det som är min uppfattning om vad som, som är hållbart. Mm. Eh, så vi vände blickarna istället mot sidor som Världsnaturfondens eh, sida och liknande för att leta, vad är det vi måste hitta? Vad var det ni ville hitta då? Hur, hur ska vi agera för att mm. leva mer hållbart? Yeah, där där är ju allting mm. liksom från Kanske cykla mer, kanske flyga mindre, äta mindre kött, mm. spara uh, hållbart. Mm. Uh, Plast, sånt? Ja, mm. ledlampor lampor ja. geotermisk värme och vad är det för energi vi har överhuvudtaget. Och Allt det här som jag har sagt nu, det är ju egentligen som vi har växlat över så att det är ju företag som vi har köpt mm. i vår fond som håller på med alla de här grejerna som jag har sagt. Mm. För Det tänker jag, det tänker ska vi ju prata, prata liksom mer om. Men mm. Vi skulle prata om hur man gör alltså det här med begriplig hållbarhet. Mm. Bara så vi avslutar det. Ja. För Du hade pratat med professorer och så mm. kring, kring hållbarhet. Eller ja, det är det ju egentligen. För jag upplever någonstans att om man har ett excelark och man sätter poäng på, på någonting tar ett företag och så är det på det, en sexa på det och bla bla bla. Så min upplevelse var att vilket bolag som helst som har en hållbarhetschef och som har en pimpad hemsida som är lite grön med vindmöller kan ju någonstans i slutändan få en certifiering och så helt plötsligt är man hållbar. Mm. Men det var inte så jag kände. Mm. Utan då vill jag hellre investera i ett företag som kanske bygger vindkraftverk eller tillverkar cyklar istället för att investera i ett, vad ska vi säga, ett oljebolag som, som, som har en fokuserar grön lite ja. på att sätta upp, ja, bygga vindparker någonstans. Mm. Mm. Men, men hur gör man då? Alltså, om man till exempel sitter och man är intresserad av hållbarhet, Liksom, vad är dina bästa tips? Både liksom kanske vad man kan göra i livet, för du har ju verkligen funderat på det här med att men jag reser inte, utan jag tar med digitala möten etc. Mm. Så om, om vi börjar där. Vad, vad skulle du säga är liksom, bra hållbarhetstips för vardagslivet? För det första skulle jag säga att man ska inte må dåligt över detta. Det är ingen mm. sån där ångestvariant, utan Nej. gör det som känns rätt. Mm. Ligg inte vaken på nätterna, och liksom, men i de valen som man har i livet. Mm. Och det är ju liksom efterhand. Mm. Glöm det som man har gjort sedan innan, men efterhand, nu och framåt, mm. det är liksom bara att anpassa. Det är små grejer. Jag äter lite vegetariskt, eller, vegetariskt oftare än vad jag åt innan mm. och det tycker jag funkar hur bra som helst. Nu kör jag omkring med en elbil, men innan så gjorde jag inte det och jag menar, jag har inte jättedåligt samvete för det, utan mm. det är valen som, som jag gör nu, försöker jag ta in den aspekten. Mm. Men mm. ibland så kan man, ibland så kan man inte och ibland är det en prisfråga. Mm. Ja, men jag gillar det du säger, men jag tänker också sådär att det är jättelätt att ha klimatångest. Mm. Men att om man istället funderar över så, vilken vegetarisk mat gillar jag? För att det kan ju vara så att man bara tycker det är jättetrist. Liksom. Mm. Det har ju du och jag pratat om. Vi har gjort vegetarisk mat som bara har varit trist. Men då får man köpa Nej, en bättre då gillar kliot. vi indiskt mm. vegetariskt. Då kör vi på det. Så att det blir lustfyllt, mm. tänker jag. Så, så resonerar ju Elon Musk också med Tesla. Att det ska ju vara en roligt att köra en miljöbil. Ja, det är liksom. klart. Mm. Mm. Rent av sexigt. Rent av sexigt. Mm. Ja. Mm. Mm. Och, och, och jag tänker så här när man tittar liksom så här när man tittar på företag Liksom så här, vad, vad är din erfarenhet? För till exempel jag har pratat med någon som sa tipset så här, ja om man ska ta en första sortering, de som åtminstone pratar om liksom hållbarhet är åtminstone mer intresserade än de som inte pratar om hållbarhet. Mm. Mm. Vad, vad är liksom, hur, hur tänker du när du, liksom, vad tittar du efter? Vi, vi har ju ett, ett regelverk som är mm. rätt så begränsat mm. eh, och det är inte där att vi omsätter jättemycket aktier utan mm. vi letar upp företag som är noterade, som är hyggligt mm. stabila, eh, som håller på med de olika inom de olika områdena där vi tittar mm. eh, och sen köper vi det och tanken är liksom att ha det långsiktigt. Mm. Det är inget, nu köper vi det i den här månaden och så säljer vi dem tre månader för vi mm tro på ett case eller något liknande. Mm. Utan mm. det är långsiktigt. Mm. Nej, för, för Det vet jag också att du har ju på, på hemsidan, en lista med alla bolagen mm. och du har till och med skrivit eh, liksom, i ena kolumnen, så, vad är det för bransch mm. eller vad, vad gör de? Men när du tittar på det, för jag blev lite nyfiken så här, för, för det handlar ju också om att lära sig själv. Vad, vad tittar du efter liksom, när du tittar på de här bolagen? är det liksom N När mm. vi tittar ja, på nya bolag? Ja, jag har väldigt mycket hjälp när det gäller den biten. Jag, får tips från, jag har ett advisory board som hjälper mm. mig med lite eh, tips när det gäller mm. olika företag. Eh, jag har ett samarbete med internationella miljöinstitutet, Lunds universitet, där en grupp som heter Leap Strategy Team, mm. eh, som är studenter och doktorander, eh, som träffas var sjätte månad. Mm. Eh, och då brukar de komma med en lista på, mm. på lite olika. Och det, jag har en kort lista som vi går efter mm. och den fylls på hela tiden. Ja. Så det, det är folk som mm. brinner för detta. Folk ja. som har tittat, hittat olika företag ja. som är intressanta. Ja. Nej, men Förlåt för att jag hänger mm. fram, för, för jag tycker det där är ju super. Det var egentligen så här, du, du har svarat på frågan jag lite längre fram. <laughs> men, men, men jag tänker ju så här, alltså, är det viktigt att, att liksom så här, när man tittar på ett företag, för vi har ju många läsare som till mm. exempel också har eget, liksom inte bara fonder. Mm. Men är det, så här, är, det viktigt, är det viktigt att de är miljöcertifierade? Eller är det att de har en CSR-profil? Alltså, förstår du vad jag menar? Va, det, va, hur det, det, hur det, det, vet man att någon som så här, det här BP-grejen. Mm. Det låter jättefint på hemsidan, men sen sitter de och lobbar för metangas. What the fuck? Liksom. Mm. Hur? Jag skulle säga rent generellt så är det absolut inte en förutsättning att de är certifierade på något mm. sätt. Mm. De företagen som har en affärsidé som är hållbar, en produkt som är mm. hållbar, behöver ju kanske inte hålla på med detta mm. på det sättet som ett företag som känner kanske att man inte riktigt är där. Mm. Så, Nej, inga certifieringar och det behöver det absolut inte vara... Dels det, det är så du att sa det. att det skulle vara begripligt också, att man kan säga direkt. Mm. Produkten är miljövänlig. Liksom. Mm. Ja, Eller, mm. ja men precis. Mm. Sen är det också så att du har på hemsidan skrivit så här att eh, många som förvaltar pengar vill gärna ge intrycket av att det är svårare än vad det är. Mm. Kan du inte utveckla? Ja, spännande kan... fråga. Yeah. Man kan väl säga så här att om du kan få någonting att framstå som mer komplicerat så kan du ju ta bättre betalt. Mm. Mm. Så enkelt är det ju. För då känner kunden, oh, här, oh, är det så många sidor där? Mm. Uh, det är... Jag behöver ju verkligen hjälp med detta. Ja. Ja, det är 40 mm. analytiker som sitter i Zürich. Alla har kammat sig med en kotlett. <laughs> <laughs> Nej, men det är ju någonstans liksom, gör du det verkligen, verkligen avancerat ja. så får ju folk en känsla av att det här, det är och så lite privilegierat. Ja. Får jag verkligen detta? jag ja, men då ja. kan jag betala dem där 1,7 procenten för fond i fondlösning. Ja. Ja. Men det, det är inte riktigt det jag tror på, utan det är enkla lösningar. Mm. Mm. Nej, men jag gillar ju mycket för att du pratar ju så här begripligt och sen, sen pratade du faktiskt också om rättvis avkastning. Mm. Det hade du som en sån här att det ska vara rättvis. Vad, vad, vad tänker du om det? Mm. Det är ju så här att du får den avkastningen som motsvarar risken över tiden. Det är ju det mm. som teorin säger. Mm. Mm. Och om man betalar 2 per år, så är det att man har en portfölj som över tiden Uh, ger 6 avkastning, 7 avkastning, du betalar mm. 2 i, i avgift kanske, uh, då är det inte mer än 4 eller 5 kvar. Mm. Och då har du ju tagit en risk som mm. egentligen skulle ge dig 6-7 men det får du inte. Mm. Uh, så mm. någonstans, betalar du för hög avgift så, mm. så är uppfattar inte jag det riktigt som rättvist. Mm. För, det, för det har ju varit en av dina grejer också från början, att det ska vara, det ska vara billigt. Mm. Eh, och, och där har du ju liksom uttalat att ni ligger på noll 0,65 mm. i, i avgift, vilket är ju bild, äh, billigt skulle, skulle jag säga. Äh, Om och, och, och man tänker att den genomsnittliga svenska fonden kostar just nu 1,4 mm. så, så är vi ju med, det är ju halva priset, ja. ännu Visst, mindre. Ja. Mm. Och jag, och det var faktiskt också för att du hade refererat till en studie, för det, det där är ju alla fonder. Mm. Tittar man bara på aktiefonderna så var det till och med över 2 procent. <laughs> Vilket, ja. vilket alltså För mig är det så här helt sjukt. Mm. Sen kan jag ju tycka att 0,65 är, liksom, eh, hade det inte varit hållbart så hade det varit lite för mycket. Mm. Eh, men sen inser jag ju också att liksom så här, nystartad fond etc, man har ju lite, eh, lite av det. Så min, min förhoppning är kanske att över tid så kanske vi kan få se en rörelse. Neråt. Och det kan jag säga att tanken är så här. Det finns mycket stordriftsfördelar som man kan få i den här branschen mm. och efterhand som vår fond kommer att växa, vi kommer ha fler sparare, så kommer vi att justera ner avgiften. Mm. Så det innebär enkelt uttryckt, desto fler sparare, desto, desto mer pengar, mm. desto billigare blir det för alla. Mm. Och, sen, och sen när du faktiskt är inne på det så vill jag faktiskt lägga till att, för detta var en insikt för mig, att det, det vi lägger pengar på det blir det ju mer av i framtiden. Mm. För det var en sån som, jag, som någon sa till mig, så här, men jag vet, äh, lägger du mer pengar i oljebolag, ja men då blir det mer oljeverksamhet. Lägger du pengar i elbilsbolag, ja men då blir det fler elbilar. Så att, att, att jag tror inte man ska glömma bort att våra på pengar påverkar ju faktiskt mycket mer än än, än vad vi tror. Mm. Mm. Eh, så är det ju definitivt. Eh, det är svårt att tänka sig att det skulle vara så på individnivå, men det är ju liksom en, en ett movement. Mm. Om, om folk... Och, vi måste vara många. Ja, yeah, det måste mm. vi. Mm. Och där måste finnas en vilja och folk måste höra av sig till de som säljer produkten eller tjänsten. Eh, ja, men Och, och, och inte, ba du säger inte bara sitta det. och sura, utan ja. logga in på sin bank så att man är en person och så sen skicka Frågor mm. eller ställa frågor eller önskemål eller mm. säga att man vill ha projekt eller vad som helst. Mm. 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 Precis, Nej, för det tror jag också många att vi underskattar den makten vi har. Att, för det vet jag, att vi har ju varit så här uppmanade att läsa med så här mejla. Och det, det har gjort att företag har ändrat i sina prioriteringslistor. Eh, för de mm. märker så här, gud eh, detta verkar ju något att kunna ha. Och, och sen är det faktiskt ett trick som jag ska då avslöja mm. här. För jag har, jag har drivit företag, jag har suttit i kundtjänst. Eh, och det kan vara så att man har tusen kunder. Men om det är så att 20 av dem hör av sig så liksom samtidigt om samma fråga, då upplever man det i en kundtjänst som en folkstorm. Yeah. Och då börjar man det rapportera det. Det behöver inte ens vara 20, För att vi människor är inte gjorda för statistik. För det är ingen som tänker att nej men hallå, det är bara 2 av alla våra kunder. Utan man upplever så här, det, är så här, det är jättemånga ni, det är jät som hör av sig nu. 90, så här, 90 av våra ärenden handlar om hållbarhet. Så att man, yeah. man kan använda det. Mm. Men jag tänker att vi där är en fråga från en läsare om det här med avgiften. Ja, Hans Eriksson undrar, Avanza visar 0,94 trots att Proyetos har 0,65 i avgift. Hur kommer det sig? Kommer transaktionsavgiften kunna gå ner och i så fall varför och när? Det är så här att när man startar en fond och man inte har så mycket förvaltat kapital, så under den tiden som det ökar och speciellt om det ökar rätt så kraftigt, så blir det en missvisande siffra för man tar transaktion, de, de faktiska transaktionskostnaderna som, som fonden har haft det, i form av courtage när man köpte aktier. Eh, sen delar man det med förvaltat kapital och då tittar man nu och så sen så tittar mm. man ett genomsnitt kanske ett år bakåt och då helt plötsligt blir det snittet väldigt mycket lägre om fonden förvaltat kapital i fonden ökar, mm. speciellt om det ökar kraftigt. Om mm. ja, man har mycket miljarder i en fond så, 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 så blir... Så den ja, mycket mindre? Så blir transaktionsavgiften i procent, procent mm. mindre. Mm. Man kan säga att siffran blir mer rättvisande om, om den förvaltat kapital inte ändras över tiden. Ja. Då, då, då stämmer det ju liksom helt och hållet från, mm. från månad till månad. Mm. Men när man har en fond som ökar förvaltat kapital från ordentligt, procentuellt väldigt mycket, från månad till månad, så hamnar man i det här mm. dilemmat. Mm. Och det är alla nystartade fonder som, som har bra, ordentliga inflöde äh, drabbas av detta. Mm. Så jag tänker mm. att det viktigaste är ju att titta på så här, vad är den årliga avgiften? Det är ju den som är liksom konstant. Det är ju den som är den viktiga. Men viktig. när vi vet hur, det står det, vad den årliga avgiften Ja, det står på Avanza, så står det liksom avgiften sen står det årlig avgift. Eller så kan man titta i fondfaktabladen. Mm. Uh -huh. mm. Men det, jag tänker också så här, du har ju faktiskt valt att det är en blandfond. Mm. Uh, liksom, kan du beskriva så här, varför blandfond? Jo, vad är och, det för något? Oh, ja. mm. Mm. För det första, en blandfond så fall, i vårt fall, det är att vi har en del räntebärande papper och en del aktier. Vi har 80 aktier, 20 ränta. Anledningen till att det blev så är för hade vi haft 100 aktier så hade detta varit en risk 7 av 7-fond. Nu är det inte det för vi har 20 ränta. Nu är det risk 5 av 7, vilket innebär att en, en fond som har risk 7 av 7 skulle jag säga är liksom en nischfond som du har som en krydda i portföljen. Mm. Eh, är det däremot risk 5 av 7 så kan du ha väldigt mycket större block eh, av din portfölj i, i vår fond. Mm. Eh, tanken när vi satt ihop detta är liksom en, en fond som passar i stort sett alla och det tycker jag att vi har uppnått. Mm. Mm. Ja. Om, om jag bara tar mm. eh, ett sidospår. En av de vanligaste kritikerna som jag får, det är så här, ja men Jan, du pratar alltid om räntefonder och räntefonder förlorar man bara pengar på och det är ju ett skit och särskilt nu när räntan är låg, den kan ju bara gå upp. Eh, liksom så här, och så kontentan så, så, är alltid så att jag är lite dum i huvudet och att jag borde ha 100% procent aktier. Mm. Vad tänker du om eh, det? Ränteplaceringar nu får man inte mycket betalt för. Mm. Men det är ju för att vi är i den situationen vi är i. När jag mm. plugg, på den tiden jag pluggade så gav ju fem femårsräntan 5 Det var liksom kostnaden för pengar över tiden. Mm. Eh, så... Det, menar det, du det, det, att det är en specifik situation vi har nu? Ja, det är det definitivt. Mm. Vi, har ju, vi har inte haft någon ränta i stort sett sedan 2008 och då tänker jag internationellt. Mm. Uh, oavsett vilken marknad man tittar på. Så ja, det är väl alltså. bara USA som har en som har ränta. Alla i yeah. Europa, jag tror så här 17, 17 länder i Europa, har negativ ränta. Mm. Uh, Sverige ligger på minus 0,8. Så yeah. Sverige mm. får ju betalt för att yeah. låna. Och det ska bli väldigt intressant att titta tillbaka på detta om 10 år och mm. se, yeah. se liksom hur, hur, när man utvärderar detta. Mm. Vad hände? Mm. Var det, det okej? Okay? Men, vart, men vad tänker du? För jag kan mm. ju ibland liksom så här tvivla på mig själv mm. att ha de här eh, liksom räntefonderna i, i sparandet. Hur... Mm. Men man får se någonstans till syftet. Varför har man räntefonderna i sparandet? Förmodligen är det för att stabilisera. Eh, en gång i tiden så sa man att det där var negativ korrelation mellan aktier och obligationer. Mm. Det kanske inte är så längre. Men det har ju liksom en stabiliserande effekt, så har man speciellt om man har en portfölj och man sparar lång, långsiktigt så skulle jag ju definitivt säga att man ska ha en, en liten del i alla fall i obligations, i räntebärande. Mm. Om, om vi håller oss kvar där. Mm. Var det, för när jag tittade på innehaven i räntedelen så var det mycket gröna obligationer. Kan det, varför just gröna obligationer? För att när vi startar fonden så tittar vi på vilken rent praktisk lösning vi kunde göra. Just nu så har vi för litet förvaltat kapital för att leta upp enskilda eh, obligationer så vi har mm. två stycken räntefonder. Mm. Och det är en SEB, Green Bond och det är SPP, en, SP, en SP, ja, är. SPP eh, obligationsfond också. Mm. Eh, vad är, vad, är, vad är problemet här egentligen? Nej, det är inget <laughs> problem. Nej. Nej, men för jag upplever det som att... Eh, du, du sa att ni, eh, när ni bestämde er för de här så var ni eh, mycket mindre. Liksom. Mm. Men hade ni kunnat göra något annorlunda då? Eller? Nej, nej uh, det hade vi nej. inte. Skulle vi ha obligationer så det, det, det går det inte liksom att... Jag upplever att vi, genom att ha de här två fonderna så har vi en hyggligt diversifierad obligationsportfölj. Mm. Så jag är helt nöjd med det. Mm. Jag ser ingen anledning till att ändra det. Och det, Eller att... det. Det fyller sitt syfte och det är ju att ta ner risken mm. i portföljen till fem av 7. Sen givetvis har vi lite rörelse i det, men, men just nu så är det inte jättespännande. Nej det var. <laughs> bara roligt att du använder det begreppet, att det inte var jättespännande. Det ska det ju inte vara nej, heller. Nej, spa nej. Ja, det Sparande och investerande ska inte vara spännande. Nej, vi, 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 nej, vi, bruk men vi brukar säga i det att det liksom... Sparande ska vara lika, lika kul att se på som att måla, se målarfärg torka <laughs> eller se gräs växa. Så att jag är mm. helt inne på det. Men kan du, kan du säga någonting också där om gröna obligationer? För mm. där finns ju mycket åsikter om det där också. Mm. Eh, just där, men gröna obligationer, så här, det... Ja. Ja, Vad är det i dem egentligen? Ja, vill du säga något om gröna obligationer? Det är, det, det är något som har växt väldigt mycket de senaste åren och jag tror att man fortfarande håller på att försöka hitta en bra modell. Men gröna obligationer, det jag tänker på gröna obligationer det är kanske om en kommun ska investera i någonting grönt, mm. en vindpark eller den mm. sorten. Mm. så kan det hamna i gröna obligationer. Mm, precis. Jag har faktiskt kontakt med Helena som förvaltar SPP-fonden och jobbar på att få in henne till ja. podden för att just mm. prata om det här. För att där är vissa, alltså vissa, till exempel Göteborgs stad har jag hört ska vara väldigt duktiga på att just ge ut gröna obligationer. De säger så att vi ska bygga någonting och då ska de ta in pengar men så har de en hållbarhetsaspekt på det och så kan de göra en sån här grön obligation så att man bidrar, att man lånar ut pengar till något som dessutom kommer att bli bra. Så jag som privatperson kan låna ut pengar till? Ja, precis. fast då ska man ha många miljoner. Ja, men men säga att man jag går, har det då. Ja, då, ja. då skulle du kunna liksom, köpa en sån här grön obligation. Från Göteborgs kommun? Från Göteborgs kommun, ja. men, men, det bett, ja, men det är mycket bättre att göra det via en fond. Ja. Så att du kan, liksom Annars är pengarna låsta och du kan inte flytta pengarna. Och det och du får lite riskspridning och sånt. Nu tror jag inte Göteborgs stad liksom skulle hoppa över och betala tillbaka, mm. men det är en klok idé att, att sprida ja. riskerna. Precis mm. som allt annat tänk när det gäller finansiering. Ja. Mm. Mm. Och, och Sen är det också så att du har valt att liksom definiera som att det är fyra, fyra olika områden som du har fokus på. Mm. Och det är ju såhär, hållbar energiproduktion, hållbar energikonsumtion, hållbara transporter och hållbar livsstil. Yep. Kan du inte liksom så här, walk us through it, de fyra olika? Det är de fyra övergripande områdena. Om man tänker den första, för, första förnybar energi, så är det vind, sol, vatten som vi investerar inom. Mm. Energieffektivitet, LED-teknologi, geotermisk värme, bland annat, hållbara transporter. Det är ju så att vi kommer att sluta transportera saker och ting i framtiden utan folk kommer att transportera sig själva och varor. Mm. Och då investerar vi i cyklar, elfordon och kollektivtrafik. Mm. Sista, hållbar livsstil. Och det är hur vi bor, vad vi äter och vad vi gör. Och där investerar vi inom energilagring, cirkulär Eh, ekonomi, smarta hem och nu, alternativ till kött. Ja, nu, ja. Nu, nu, nu gick det väldigt fort mm. här. Så, så om vi tar så här för någonting som stack ut för mig var mm. så här, hållbar energikonsumtion. Mm. Vad, tänk, vad tänker du där? Till exempel LED-lampor. Okay. Vi kommer inte att ändra vår livsstil jättemycket utan vi kommer ändå behöva uppvärmning, vi kommer att behöva ljus, ljus i våra hem och mm. så vidare. Mm. Och de teknikerna som gör att vi, vi kan åtnjuta värme och ljus på ett effektivare sätt mm. är väldigt intressanta för oss. Ledteknik bland annat, geotermisk värme bland annat. Mm. Mm. Men titta hela tiden på, på olika intressant företag inom, mm. inom de områdena. En, en sån här, Nu är detta en mm. högst personlig fråga, för att du nämnde, i detta nämnde du inte kärnkraft. Och jag såg faktiskt att det var dessutom en av grejerna som ni aktivt valde bort. Mm. Vi ska prata om det också mm. sen. Jag som liksom inte är så insatt jag kan ju tycka att kärnkraft är en ganska bra grej. Mm. Särskilt när man pratar om att vi måste ersätta kolkraft. Jag har ju mycket hellre ett kärnkraftverk än ett kolkraftverk. Mm. Hur resonerar du? Jag är jättemycket för kärnkraft. Det har jag inga mm. problem med. Problemet är avfallet. Ja, det, är mm. det, det, som är... det är det som jag lämnar till mina barn. Och så här, mm. Vi har inte riktigt löst det här, men så vi gräver ner det. Ja, precis. det Det kommer hålla i tusen år, men sen får ni hand om det, det. Ja, mm. igen. Men, men, men är det inte bättre alltså så här, okay, men att vi tar, vi tar kärnkraft och så tar vi det där avfallet än att vi kör kolkraft? Liksom mm. Men vi har ju teknik och vind, vatten och sol. Är det inte bättre att vi fokuserar på det? Mm. Sen har jag ingenting med att köra kärnkraft varken så länge... Jag menar, Vi har investerat för att bygga dem. Ja. Kör dem så länge ja. de funkar. Men håller inte på och ersätta ja. det. Vem var det runnigt, som var... sa det, John? Som pratade om att i vissa delar av världen är det inte lönsamt längre att bygga kärnkraftverk. För Då är det mycket mer lönsamt, till exempel i Nej. Marocko, att mm. köra sol i ja. öknen där än att hålla på med kärnkraftverk. För att ja. det var inte lönsamt ekonomiskt. Ja. Mm. Liksom att Man hade räknat på det och någonstans börjat bygga ett kärnkraftverk Synd att jag inte kommer ihåg detaljerna och, och stoppat bygget. Mm -hmm. Gud, vad jag känner mig som en dinosaurie här. Särskilt när du säger så här, ja, men varför inte bygga solkraft? Nej, varför inte? Varför inte? Nej. Jag, jag såg en rolig bild här för några dagar sedan. Det var någonstans i Mellanöstern där man hade oljepumpar som stod ja. och de drevs av, av sol. Ja, det är och, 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 lite så. Och då så. helt plötsligt tänker. jag... Okej, okay, för att driva de här pumparna så har man då köpt in den billigaste elen och den kommer från solen. Uh -huh. uh, men det är ju tillbaka på det här man gjort investeringar. Kör det då så länge investeringen liksom är ekonomiskt hållbar men håller mm. inte på att byta ut det till nöje? Mm. Ja. Nej, jag håller med. Mm. Mm. Eh, bra. Så, att, så energiproduktionen, det handlar om Sol, vind och vatten. Mm. Konsumtionen handlar om hur vi använder det. Mm. Eh, och sen, sen var det, du, du sa också så här med hållbar livsstil. Mm. För där sa jag att du hade något bolag, vad hette det? Beyond Meat. Ja, ja, men det har vi pratat om, Jan. Ja, kan det är inte ju de här hamburgarna i USA som inte är kött, men som smakar kött. Ja. Uh. Eh, har det du har blivit jättestort. Nej, jag har inte det faktiskt. finns på Hamburger King. Finns det det? I USA. Jag tror inte det finns här. Det, det finns att köpa i någon av livsmedelskedjorna här i Sverige, vet jag. det var någon Beyond som skickade till, till mig. Yeah. Uh, men uh, jag, jag, jag tror att detta är en väldigt, ett väldigt, väldigt intressant steg. Mm. För det är alla sådana som är i vår ålder uh -huh. som man inte riktigt kan ta steget liksom till något vegetariskt. Uh -huh. För vi är för, Så mig man för, man för mycket dinosaurier. Det, det här steget, att ja, men det smakar som kött, ser ut som kött, ja men då är det okej. Okay. Ja. Men sen tror jag nästa steg är att man plockar bort den där mittemellan. Så då har man helt plötsligt, istället för en hamburgare, så har man en rotsaksbiff i, i hamburgaren och så kan man slänga bort en fritten ja. till exempel och krydda det på, på något häftigt sätt. Ja. För mm. Varför ska vi ta vägen om och ha växter och försöka göra om dem så att de ja, är, är som är kött. Det är bara för att vi ska klara av ja, ja, det, att vi det, fick det, det, sakna den där umami-smaken som, ja, som ja. kött ger. Liksom. Ja, men det vet du för mm. du, du köper ibland där, vad heter umf ja uh, Och det tycker jag liksom det är helt, helt okej. Okay. Det har konsistens. Ja, kört, det ja. har, konsistens. Mm. Uh, har du några fler sådana här roliga, typ? För detta var sådana bara kul coolt. Uh, alltså, för det, ja, förlåt, men, det var nej, det lite blir, sexigt. Ja, men det du. blir lite hipfaktor liksom. Med <laughs> uh, ja, men da, da, jag tror att det kommer fler sådana här bolag. Ja. Där är olika amerikanska bolag som håller på med sånt här, uh, som säkert har sneglat på Beyond Mit och det har ju gått upp hur mycket som är flera hundra procent, sedan det, det noterades. Ja. Eh, och Det ligger ju i tiden, så jag tror ja. att definitivt vi kommer att få se fler sådana här företag. Ja. Vad va har du med sig? Om du skulle säga dina... Får man mm. lov att säga så som fondföretagare att detta är mina favoriter? Är det som att vara förälder och säga detta är mina tre favoritbarn? Ja, det får man väl göra. Nej, man får det. Eh, då, tre favorit. tre favoriter. Jag tycker om Vestas. Vestas är fantastiskt. Alla, det är ett de danskt... Eh... danskt vind, eh, Varför gillar du dem så mycket då? De är stora, stabila, de hade svenska i ledningen tidigare, ger bra avkastning eh, och håller på med någonting som jag tycker Nej, det känns väldigt vettigt. Mm. Det är helt, helt rätt mm. ur ett hållbart perspektiv. Mm. Mm. Så mer förutom Vestas? Eh, Scatec, Sol, eh, ett norskt bolag som sätter upp eh, solparker runt omkring i hela världen. tycker mm. jag också, det är också ett moget bolag som ger en bra direktavkastning. Eh, NIBE, ett Svensk bolag, gör... Eh, Luftvärmepumpar. Ja. ...olika effektiva lösningar för att vi ska få värme i våra hem. Ja. Mm. Vad tror ja, om du ska ta någon till. Någonting? <laughs> är ja. något särskilt ni syftar på? Nej, nej, inte alls. Nej, men för jag, vet så att jag vet att många läsare och lyssnare tycker att sånt här är spännande och, mm. och hör att man får lite inspiration mm. till, till sig själv. Ja, men då skulle jag säga så fall, gå in och kolla på den listan som ligger ja. på hemsidan. Där är 35 olika bolag mm. och det är i 12 olika länder, tror jag. Ja. Så jag menar, det är väldigt utspritt. De senaste månaderna har, jag tittat, eller har vi tittat rätt så mycket på bolag i Nya Zeeland och Australien. Som har, som har kommit rätt så långt när det gäller vattenkraft och vindkraft och solkraft. Så väldigt intressanta ja. bolag där. Ja. Mm. För det där är också ganska kul, för det är oftast inga problem för oss att köpa aktier på amerikanska börsen. Men jag gissar så här, för att komma åt en aktie på nyzeeländska börsen, det går typ inte, utan de måste, liksom det är ett argument för fonden. Ja, det är möjligt, men jag tror kontaktar man sin bank så ja. de gör inte det. Men de i sin tur sitter ju fast i olika nätverk ja. så att de kan lägga en order genom någon annan. Ja. Men då ska man givetvis hålla koll på courtaget ja. så det ja. inte helt plötsligt ja. sticker iväg. Ja. Men vi måste prata om fladdermössen också. För det är så här att när jag, liksom, när jag läser så om vindkraftverk och sånt så tänker jag så men gud vad bra. Och sen så kommer det då någon rapport om att fladdermössen flyger in i vindkraft vingarna liksom, mm. eller att örnar och sånt hittar, hittas döda under mm. och att de inte kan se liksom, när de kommer flygande, de här bladen. Okay. Och så blir jag såhär, det är typiskt att det alltid ska vara något jäkla problem med våra såna smarta lösningar. Man har kommit på något. Men mm. nu så, så tror jag vindkraftverken jobbar tillsammans med forskare på det här. Att liksom lösa det problemet. Mm. Mm. Så Men vad det... jag tänkte säga så var att man kan bli lite matt. Ja. Man tänker, nu har vi försökt göra något bra och så blir det skit. Uh -huh. Men att det, vi får ändå ha tilltro till människan, att vi löser de problemen som uppkommer. Liksom. Uh -huh. För Jag tror inte jag är den enda som liksom blir matt av de nya problemen <laughs> som uppstår med, med bra lösningar. Liksom. Uh -huh. mm. Man kan säga så här att alla bolag som man tittar på eller som man köper har någon form av problem. För ja, när det gäller vindkraft så. så har man ja. den här problematiken. När man ja. tänker elbilar så är det proppfullt med batterier ja. som består av material som förmodligen grävs upp under omständigheter ja. som vi knappt vill veta om. Ja, och hur ska ja. det tas om hand sen och, och sådana saker? Men det, alternativet är ju att sitta kvar och tänka att ja, men vi har det precis så som det är så kommer det nog att lösa sig. Men det är inte så det funkar. Människor vill ju ha utveckling och vi vill ha en hållbar utveckling. Ja. Och då, detta är ju det naturliga steget och så sen så får man lösa de ja, problemen Ja, det går liksom inte att efterhand. backa Nej. utan man måste på man något måste vis lösa framåt. de problemen ja. som uppkommer. Ja, ja, Och det, Jag menar, vi är så pass intelligenta att vi kommer att lösa det. Jag är ja. helt övertygad om att mm. batterier om tio år består av helt andra beståndsdelar ja. och då helt plötsligt har vi kommit runt det. Ja. Mm. Jag mm. hade en fråga innan jag hamnade i diket. Ka innan du Ka Ka karo är så Carro är världsbäst på så här. Och mössa jag bara vilka jäkla Då Och, <laughs> och sen var det är ändå intressant. Yeah! Yeah. <laughs> Men du, den här listan, mm. hur ofta uppdaterar du den? Listan uppdateras var tredje månad. Okej. Okay. Och det hittar man på hemsidan. Yep. Man följer det på sociala medier, typ Facebook och Instagram. Mm. så Då kan du väl börja lägga notis. Nu är listan uppdaterad. Ja, så, så kan ja det var man... bra tips. Det ska ja. jag göra. Mm. En, en annan sån här, som du sa, skrivit på hemsidan, att rent konkret så investerar vi så i mm. ledteknik, geotermisk värme, eh, cirkulär ekonomi. Mm. Vad, för någon som inte vet vad cirkulär ekonomi är, hur skulle du beskriva det? Jag skulle säga att alla saker som vi har som vi inte plockar upp ur jorden och som vi inte kastar och gör oss av med som hamnar, hamnar i landfill utan mm. att det fakt faktiskt cirkulerar. Så oavsett om det är papper som cirkulerar eller om det är metaller eller vad det nu må vara. Mm. Det är ju den cirkulära delen. Mm. Alltså det kan och, och, vara det ena, ena fabrikens avfall tar som hand om någon annan och blir en produkt. Liksom. Yeah. Mm. På det viset. och så ja, går men, det bara runt. Liksom, i, att man, alla tar hand om det hela tiden. Ja, mm. yeah. mm. och så möjligtvis får man förädla man får liksom mm. snygga till det någonstans mm. i, i cirkeln. Men, mm. men eh, när jag satt i, i, i bilen här så på vägen hit så tänkte jag att det hade ju varit helt fantastiskt om den här elbilen hade varit återvunnet material allting. Mm. Och så sitter man och börjar tänka, okej. Okay. Undrar vad som hade kunnat vara Metallen hade ju liksom mm. kunnat vara det. Mm. Och, och så börjar man med sajt och hela den biten. Mm. Och jag tror att väldigt mycket mer av de sakerna som vi har runt omkring oss hade kunnat vara mm. helt återvunnet. Yeah. Mm. Eh, men det är ju säkert en prisfråga. Mm. Mm. Absolut. Jag tänker så här, det, det där är ett vi ska göra. ett avsnitt. Såhär. Det finns något som heter Donut Economics mm. och liksom sådant också. Eh, jag, detta är också såhär, jag vet inte om jag läste detta hos dig, men energilagring. Mm. Var det inte här med salt? Eller... Mm. Okay. Mm. Ja, det fin... har jag inte hört nånting om. Nej, det var bara slå mig i bakhuvudet. Mm. Fin, du nickar, fin, finns det. ett svenskt bolag som heter SaltX som håller på att titta på olika lösningar där man kan lagra energi i salt. Uh, som... Alltså som värme eller? Ja, mm. ja. Jag, jag tror det är så här att man, man värmer upp det och så sen så lagras energin där. och så Sen så har man en process för att plocka ut det när man behöver det. Mm. För det, för det där är sjukt coolt, mm. eh, tänker jag, så här med batteri, alltså så här hur man lagrar energi. För jag hade en kompis också som var, han projekterade, då köpte han gruvor, i nedlagda gruvor eh, och sen så vattenfyllde eh, han de gruvorna. Eh, och sen, när, sen hade han liksom, när elen var billig, då pumpade han upp allt vattnet. Mm. Och sen när elen var dyr, så hade han turbiner och då vattenfyllde han hela gruvan. Igen. Och då, då utvanns ju energin i de här turbinerna. Hänger med? Så gruvan och vattnet var som ett stort batteri. Och jag bara så här, det där var ju inte det jag tänkte på när man pratar batteri. Men det Nej, finns... det är verkligen utanför boxen. Ja, uh, och det tycker jag, så här, det finns så många företag precis som så här, ja ah, men vi lagrar energi i salt. Bara, hade inte kommit på jo, det, men det själv. Det ger hopp om framtiden tycker jag. Ja. Mm. Men om, om vi hoppar, hoppar tillbaka så brukar man också prata om både när man jobbar med etiskt hållbart att med inkludering och exkludering. Mm. Och Vad är det som ni exkluderar eller du exkluderar? Det mesta, utan det vi inkluderar. <här>, om, vi, om vi vänder på det på det sättet. Ja, men bra, då tar jag eh. fram min <här> <Okay>. <här> För Jag har faktiskt skrivit, skrivit ner. Du skriver så här, vapen, alkohol, tobak. Jag kan ta ja, dem. Förlåt. Kommersiell spelverksamhet, pornografi, fossila bränslen, kärnkraft. Det var det jag reagerade mm. på innan. Och sen gillar jag denna. Företag som har sin juridiska hemvist i länder med hög korruption. Mm. Eh, hur kom du fram till denna listan? Eh, de första sex punkterna där, mm. eh, det är liksom det som de, de flesta använder. Ja. Sen lade vi till två och två till. Det var ju kärnkraft eller kärnkraftsavfall ja. och då tar man ju bort kärnkraft också, ja. vilket innebär de stora energibolagen ja. till bort. Och då den sista som du säger, företag som finns, eller som drivs ifrån juridisk hemvist i länder med hög korruption. Och Då har vi ett index som vi följer. Det innebär rent praktiskt att det är de europeiska länderna, företag i de europeiska länderna, Nordamerika, Australien, Nya Zeeland och sådär som vi investerar i. Mm. Och ja, sagt det så plockar vi bort brickländerna till exempel. Mm. Det är inte för att jag tycker illa om dem på något sätt utan det är för att man har inte den transparensen. Det är alltid en politisk risk att investera i Ryssland till exempel. Man har inte journalistiken, man har inte kanske den redovisnings traditionen som vi har i Sverige. tror mm. det var väldigt enkelt att plocka bort och sen fick vi formulera det på ett lite speciellt sätt. Mm. Men, men jag är väldigt nöjd med det. Mm. det. Det innebär att man plockar bort väldigt mycket risk mm. istället för att bara säga att detta är en global fond, vi investerar i allt. Mm. Ja. Magnus, du har ju aktivt valt att inte arbeta med påverkan. Hur kommer det sig? För att eh, det är en stor maskin att göra det. Eh, det tar rätt så mycket resurser och de resurserna kostar pengar och då helt plötsligt så får man liksom ta betalt för det. Mm. Sen är jag inte helt övertygad om att det ger så där jättemycket resultat. Kan säkert ge resultat när det gäller vissa företag, men det är svårt att kvantifiera det också. Man kan inte säga att just det där beslutet mm. skedde på grund av att vi har påverkat här och här. Mm. I andra företag då, inte, inte politiker utan så, utan det är företag? Ja, för man brukar ju prata om i där ESG, alltså miljö, social och governance. Och governance ja. är ju såhär, mm. man, vi påverkar styrelsen, vi, ja, sitter, precis, ak ja. vi är aktiva mm. ägare. Uh, och, och det är precis som du säger, studier är väl också väldigt oklara på huruvida det funkar eller? Det, det går lite hand i hand med det hela för att det är ju inte helt transparent, utan mm. man kanske vill påverka. Man, man hittar en väg fram till någon som kan lyssna, mm. kanske som sitter i styrelsen och då kanske man har olika lobbyorganisationer och liknande. Mm. Så det, det sker säkert mer än vad de får credit för. Mm. Mm. Men i vårt fall så köper vi företag som, vi, som håller på med någonting som vi tror på. Vi känner mm. inte att vi måste förändra jättemycket. Mm. Mm. En sån där grej som man ofta också pratar om i samband med hållbar, så brukar man ofta prata om etiskt och hållbart. Du mm. pratar ju nästan ingenting om etiskt. Hur, liksom, Är det någon speciell anledning eller? Nej, det där etiskt det är inte så viktigt. Nej, det men det... Jag tycker ändå det kommer fram att det finns en etisk ja, men, aspekt. Ja, men aspekt. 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 Det är därför jag är så, så, så fascinerad att du inte använder liksom, det ordet särskilt yeah. mycket. Jag vet inte. Jag, jag tror det ligger någonstans latent liksom som, som, som ett krav. Vad man än tittar på så känns det inte rätt. Har man en konstig magkänsla så, så skulle jag egentligen inte titta på företaget överhuvudtaget. Kanske mm. där etiken kommer in i så fall. Mm. Det var någon som frågade mig varför vi inte investerar i, i bankbranschen. Mm. Uh, och, uh, jag har ingenting med bank bankbranschen, det känns väl jättebra, men vi skulle inte investera i företag som håller på med utlåning till folk som kanske inte borde ha utlåning. Mm. Uh, mm. Och det, det är en sån här begränsning som inte står med någonstans, men det skulle jag absolut Det är en underliggande värdering ni har som, som, yeah. som ni kanske inte pratar så mycket om. Som ett buzzword. Ja, men sen tror jag att vissa saker är... Alltså det, det är så en basal grej att man tänker inte ens på Nej. att att säga, säga det som, som vi har, också, här, kasinoreklam, aldrig. Trots att jag får nej. varje vecka får frågor, så här, kan ni inte göra en annons för betting bara Nej, det kommer vi aldrig eh, att göra. Eh, vi hade en fråga från eh, Evelina. Så de här, för det, är 80, det är en global fond, mm. eh, 80 i aktier och 20 i räntefonder Men då frågar hon, hur är procenten Sverige världen? Just nu så är procenten mellan 20-25 Sverige mm. och ungefär samma andel USA och så sen är det resten av världen. Mm. De resterande 50 om vi pratar bara aktiedelen. Mm. Eh, och är det någon speciell att detta är vår policy eller det har bara blivit så det är där vi har hittat bolagen? Det, det, det är där det kommer att ligga förmodligen framöver. Mm. Eh, det jag har känt efter och det känns rätt så bra med tanke på att fonden är i svenska kronor, spararna konsumerar och lever i svenska kronor så känns mm. det som att det var rätt så klokt att ha en högre del svenska kronor. Mm. För, för det, det, är också så här, det är ju inget som är unikt för dig, men där är ju en valutarisk mm. eh, som medför Vill du säga någonting om den? Ja, definitivt. Eh, jag ser valutan som någonting väldigt positivt. Vi hedgar inte, vi skyddar oss inte mot valut, valutasvängningar, mm. utan Går dollarn upp så, så, så ger det extra pengar i, i, i form i, i, i svenska kronor. Det är mm. jättepositivt. Mm. Uh, men genom att, <clears throat> genom att inte skydda sig mot valutasvängningar så, så får vi en, en adderad diversifiering. Mm. Uh, och det är bara så vi har valt att göra. Ja. Vi har varit väldigt tydliga. Med ja. att vi, vi, vi tar inga bett, utan man, man köper, köper det så långsiktigt, hänger man med. Om vi ja. bara tar sidospår, vissa säger att på lång sikt så spelar inte valutan någon roll. Och håller du med om det eller tänker mm. du att nej, men det är en riskspridning? Ja, men då blir det ju en riskspridning. Ja. Och om det är ett nollsummespel ja. så blir det ju automatiskt en, en, en riskspridning. Ja, det har du ju. Ja, jag hade det när jag tänkte, så nu fortsätter vi. Eh, vi men Evelinas fråga här. Ja Mm. Ska vi fortsätta med den? Nu, nu får du en tuffing. Mm. Evelina är en tuffing. Yeah. Hur ser du till exempel på Marocko, som är ett av de länderna som är närmast att nå alla de här målen med enorma mängder sol och vindinvesteringar, men som samtidigt ockuperar Västsahara, vilket fördöms av FN? Mm. Men Marocko som land, vi skulle inte köpa obligationer där. Nej. Så då antar jag att vi pratar om ett företag som finns mm. drivs från Marocko. Jag tror inte det kommer med på listan på grund Nej. av korruption utan mm. det är Europa, mm. Nordamerika, och mm. Australien och Nya Zeeland. Ja. Sen för mig hamnar det lite som i det här fladdermus att fladdermusexemplet. Liksom alltså det är väldigt svårt att skriva procent 100% bra. Jag tänker att där är ju alltid utmaningar med, med de där. Eh, en annan sån här grej som vissa pratar ju om, så här, Svanenmärkta fonder. Mm. Där har du också aktivt valt att inte certifiera. Mm. Eh, ja, det har jag. Eh, det var så här att för två och ett halvt år sedan, när vi höll på att dra upp riktlinjerna för hur mm. detta skulle se ut, så funderar vi fram och tillbaka om man skulle certifiera och då finns det mm. en massa olika certifieringar. Mm. Och då tittade vi på en internationell certifiering och så gick vi in och läste på lite. Och Vilken var det? Vi går inte in på det. Okay. Eh, men då var det så här att man, man, man kunde mycket väl betala en avgift ja. och få, få använda den här certifieringen och så ja. gick man med på att man skulle göra så gott man kunde. Ja. Och Då tittade jag på andra bolag runt omkring som hade anslutit sig till detta och då kändes det som att vi ville inte vara med i den kategorin. Det finns, jag är helt övertygad om att det finns många olika certifieringar, ja. bättre och sämre. Ja. Men någonstans satt det i ribban och då kändes det som att glöm det. Vi, vi är helt transparenta istället. och så håller vi inte på med några certifieringar och det kostar ju extra också. Ja, det gör det. Men är det inte svårare att hitta er då också eh, på till exempel Avanza? Om man... Jo. Tittar man, där finns ju olika utsökningar som man kan göra och vi finns ju inte med i någon av dem. Mm. Men, men det, jag, det, det, det är ett ja, beslut vi har tagit ja, och ja. jag är helt nöjd men med att vi jag, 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 jag är precis på din sida. För mig spelar inte certifiering. jag är lite bränd av sådana här certifieringar. Och Sen är jag hellre, tar hellre precis som du säger, så här, låt oss sänka avgiften. För det är så långt mycket viktigare och viktigare för oss småsparare än, än att det är liksom Svanen märkt eller någonting annat. Jag tänker, vi har inte så många frågor kvar. Ska du ta Mattias frågor? Mm. Mattias, Mattias skriver så här, finns det några, några annorlunda risker med en hållbar portfölj när man kliver in i en lågkonjunktur? Man kan väl säga så här att om man ska investera och man har en horisont som är en månad eller två eller ett år så ska man ju inte hoppa på den här fonden. Mm. Då finns det ju bättre alternativ. Utan detta här är ju om man ska spara liksom pensionssparande, man sparar sina barn, man sparar sina barnbarn eller något liknande. Mm. Det är, det är, lång horisont, det är liksom. längre sikt. Mm. Jag, brukar, jag brukar säga 5-10 år, skulle du hålla med? Ja, i, i, från dokumentationen så, så står det 5 år plus. Mm. så så, det, det är en rätt så man, man ska ha det med, med sig. Mm. Om man då till på köpet månadssparar, så Helt plötsligt har du jämnat ut och det är bara positivt med en lågkonjunktur för då kan du köpa billigt mm. under, under hela lågkonjunkturen. Jag tror man får titta på vad syftet med sparandet är mm. och så sen så får man ju känna efter. Det. Tror man att det blir billigare och bättre att vänta en månad, eller två eller sex månader så får man ju göra det. Mm. Jag, jag tänker så här, det, det är skitbra, men du svarade på en annan fråga ja. som vi inte har ställt, utan, okay. utan det jag tänker Mattias undrade med, är, är, är riskerna annorlunda i en hållbar portfölj, än om det är i en... Alltså förstår du? Mm. Om, okay, jag, om, ja, ja. Jag, om jag väljer liksom, eh, Proeto som är en hållbar global blandfond mm. eller om jag väljer en vanlig... Om man tänker så här, om vi bryter ner det istället och vi tar ett eh, företag som håller på med vindkraftverk till mm. exempel. Eh, tror vi att efterfrågan minskar avsevärt för att vi går, ner i, eh, går in i en lågkonjunktur? Det finns ju två sidor på det. Det är någonting som säger att genom att vi har ett globalt mål som vi måste uppnå så mm. borde ju efterfrågan fortsätta mm. oavsett om det är högkonjunktur eller lågkonjunktur. Beslutet är ju förmodligen taget på helt andra premisser än de rent ekonomiska. Mm. Har, ja. Man har ju förmodligen tagit beslutet utifrån att nu ska vi dubbla vindkraftuttaget. Mm. Eh, Till ett visst ja. år liksom. Yeah. Mm. Så ur det perspektivet så skulle det nog varit, så kan jag nog tänka mig att det är lägre risk inom vissa hållbara områden. Mm. Men det är svårt men, att säga. Svårt. Men jag gillar det är, it makes sense. Att vissa av de här grejerna, när det är mer värderingsstyrt... Mm. Eller, så är risken lägre? Så är risken lägre, för mm. då är det inte liksom, att ja, men då drar vi undan pengarna för att nu har vi inte råd att vara... Hållbar för problemet med man, hållbar är, är kvar. Ja. Man ju... brukar ju säga samma sak när det gäller läkemedel. Oavsett om det är högkonjunktur eller lågkonjunktur så behöver man läkemedel sjukvård. Mm. och sjukvård. Det är möjligt att detta är en, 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 en sån vinkling. Att eh, oavsett om det är högkonjunktur eller lågkonjunktur så kommer man ändå fortsätta enligt plan att bygga eh, vindkraftverken och bygga ut eh, cykl, cyklar, cykelleder, och elbilar och laddstolpar och mm. äta vegetariskt och så vidare. Mm. Ja, vilken, vilken, vad fint det blev faktiskt. Ja, alltså, alltså, Mattias, Mattias Om vi nu har förstått Mattias fråga rätt så, så undrar han ju om det finns någon annan risk. Liksom. Medan mm. vi, vi kommer, kommer fram där. till att det kanske är lägre risk. till ja. Ja. och Det ja. jag var skulle bra. kunna vara i alla ja. fall. Mm. tycker jag Han cool. mm. frågar också... Ska du ta Mattias sista fråga? Ja, hur ser du på framtidens investeringar? Det är frågan. Eh, alltså för, för fonden. Vilka... Ja, jag vet inte. Det är väldigt oklart vad Mattias <laughs> menade. <så laughs> jag har att vi, att vi, vi, också <laughs> tänkt så är det Poetos han får, menar eller är det får världens investeringar? Vi <laughs> Mattias nästa gång, lite tydligare. Tack. <laughs> <laughs> uh, yeah. Men om vi tar och mm. framtida investeringar. Mm. Ja, och vart världen är på väg. Alltså så här, ja, äh, alltså för att elbilar, mm. du skrev det på bloggen också. För tio år sedan höll Volkswagen på med dieselgate och nu säger de att vi ska ha 50 procent elbilsproduktion. Ja, det går snabbt. Alltså. Mm. Vad tänker ja. du om du ska spåna framåt? Jag tror att eh, den här omställningen kommer att ske. Mm. Och jag skulle säga att detta är en rätt så trevlig omställning. Det är ju en ren, snygg omställning. Eh, och, eh, jag tror att det kommer att gå fortare än vad vi har räknat med. Mm. Eh, jag tror att det kommer att vara exponentiellt. Mm. Vilket innebär att vi går och snackar om det det skrivs i tidningarna och skrivs mer och mer och så helt plötsligt så exploderar det och så är det krigsrubriker överallt och så är det bara så. Mm. Så att alla beslut liksom man har med sig, den, den hållbara aspekten i allt. Mm. och Där känner jag inte att vi kanske är nu i alla fall inte på, på enskilda företagsnivå. Mm. Mm. Så, men det ska bli väldigt intressant. Det är ju, det är ju en, en, en tid framöver där det kommer att hända väldigt, väldigt mycket. Det är väldigt mm. mycket förändringar. Och Folk i gemene man är ju inte positiva till förändringar. Det är en sån här grej som... Mm. Uh, nej, nej, vi ska inte ändra någonting. Mm. Så, inte så det blir bättre omedelbart. Liksom. Då ja, kan men man tycka då. Så, det nej, då. men nej men men Om jag bara får fråga... Eh, Indien, till exempel, Det finns nog inte med på listan över länder där ni, men där, där jobbar man ju mycket med den här hållbara utvecklingen för man behöver göra det. Folk har inte tillräckligt med toaletter och så. Då måste man göra tillräckligt med toaletter men som inte ser ut som västvärldens utan smarta på något vis. Mm. Liksom, där, man, ja. där finns ju jättemycket spännande teknologi. Men skulle ni kunna gå in i ett sånt land och säga så det här? Det här är framtiden här. Detta företaget gör något som, är, som kommer att spridas. Liksom. Förstår du vad jag menar? Ja, inte under de här premisserna. Så, så som regelverket är nu så kommer vi inte göra det. Nej. Mm. Ähm, men visst, det är, det är ju så här, många av de här länderna har ju, är ju i en väldigt intressant situ situation för de, de hoppar över en del av utvecklingsstegen och så går man direkt på nästa. Mm. Äh, och så är det de... jättemånga människor som behöver det mm. så det finns ju pengar i det. Mm. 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 Jag Lä, läste om något drönarföretag som håller på i Afrika jag bara tänker wow så smart, varför, varför kan man inte göra det här i Sverige? Nej, det kan man inte göra här i Sverige har helt andra regelverk som, som reglerar vad man får lov att flyga omkring med. Och Det är klart, det kanske man inte har på samma sätt i Afrika. Ja, ja. Mm. Nej, nej. Ja, men Jag har ju varit med om det där med ett annat företag som vi gillar som var så här, där frågan frågade så här, men hur betalar ni de här människorna som jobbar ute på landsbygden? Detta var 2008. Så jag det så här, kör ni ut en lastbil med pengarna? Nej, <laughs> nej, nej, vi betalar via sms. Eh, liksom vi kan vara så att säga systemkassen PESA. Och sen fem år senare i Sverige lanserar storbankerna så här, swish, nu kan du via telefonen skicka pengar. Och min tanke var så här, du, landsbygden i Kenya hade detta för fem <laughs> år sedan. Yeah. Uh, och, och då blir yeah. det liksom att de, de gör de här generationshoppen. Och mm. Det är väldigt kul. Vi har några sista frågor här innan vi mm. avslutar. Okay. Uh, du skriver på hemsidan så här, Proetos fond förvaltas långsiktigt, inte helt passivt, men nästan. Passivt är, passivt är ju en indexfond, mm. så det blir ju inte passivt med tanke på att det inte är en indexfond. Uh, men vi är hyggligt nära. Ja. Så att, och, och Det gillar jag också. Och du, det är inte som att du säger att ah, detta företaget har de kommande sex månaderna turnaround case. Det är, utan detta är, liksom så här, detta är bra bolag långsiktigt mm. och de är bra för, yep. för världen. Bra. Eh, vi har ju några frågor vi alltid brukar ställa. Eh, så här, har du liksom ditt bästa så här ekonomiska citat? Eller, oh. Eller så här mantra, eller du så här detta. om du skulle ge dina barn... Du har ju också en... Mm. Eh, Nej, det är i så fall tillbaka till det som jag sa innan, att man söker efter en, en uppgift god nog att stå rakt inför. Faktiskt. Ja, jag en tror det är mer uppgift, en, liksom. en, mm. en livsfilosofi som man mm. i så fall kan tillämpa på det mesta. Om mm. mm. um, mm. det duger. Ja, absolut. En, en fråga som jag kom på nu som jag inte hade skrivit upp. Är, är, är det någon missuppfattning som du har liksom stött på som folk har en missuppfattning om? om, om dig eller Proetos? Mm, nej, det är i så fall det vi har varit inne på tidigare, att man tror att man, man ger upp avkastning ja. för att man, man investerar hållbart eller etiskt. Ja. Mm. Och det, är så, det, det är ju väldigt vanligt. Ja, och det är mm. så himla skönt, för du är så här, det är ingen tvekan, nej det gör man inte. Nej, men de studierna som man har tittat på på senare tid har ju egentligen kommit fram till att de företagen som tar hållbarhet på allvar, som har mm. hållbara program och så där, eh, ger minst sagt samma ja. men ofta bättre. Ja. Ja. Och det han, han handlar inte om liksom att man dubblerar liknande. Ja, det det procent, hand, ja. handlar om att man får mm, lite ja. extra. Men, men, och, men vet du vad? För mig handlar det inte ens om att jag behöver det där extra. Utan för mig handlar det om, och det viktigaste är, att det är ingen motsättning mellan att göra gott och tjäna pengar. Mm. Och, det, och Om jag då har valet att jag ska placera min pension, jag ska placera mina sparpengar, ja, men då kan jag väl för bövelen placera dem på ett sådant sätt så att det bidrar till, liksom, till bra grejer. Mm. Att det blir bra för planeten, blir bra för, för barnen. Eh, mm. liksom och sådant. Så att För mig är det nästan viktigare. Sen att det är dessutom bättre och att risken blir lägre, det, det, liksom, det hade jag liksom inte ens tänkt på. För mig blir det en bonus. Liksom. Mm. Mm. Eh, jag tänker vi ska... Så här, eh, sista frågan. Är det någon fråga som så här, du önskar vi hade ställt? Något som vi inte har tagit upp? Mm, jag tror vi har varit inne på väldigt mycket, så jag är rätt så nöjd. Mm. Mm. Jag, jag kan bara säga så att jag vill gärna veta, så, var, var hittar man fonden? Mm. Var kan jag köpa den? Mm. Ja, det var en bra. Sista frågan. Det var en bra fråga. <laughs> ja. eh, då finns den på Länsförsäkringar, mm. Avanza, Nordnet, Net, Danske Bank Handelsbanken än så länge. Mm. Och Så är där tre, fyra andra i mm. pipelinen. Mm. Mm. Men det finns, vi kommer att uppdatera den listan. Mm. Den finns ju på hemsidan. Ja, för den ni har så här, köp fonden, yep. eller börja spara, spara i fonden. Yep. Eh, och sen är det också så här att eh, du har inget nyhetsbrev, men man kan följa dig på sociala medier. Mm. På Instagram. Och, Instagram och Facebook. Ja, och LinkedIn. Ja. ja. <laughs> Faktiskt, det är, där, det är där jag har kollat. Och då är det bara pro-etos. Liksom vi kommer att lägga ut en länk också i, mm. i samband. Konstigt namn, bra fond. Mm. Hur, hur är namnet? <laughs> det, det är lite, lite leka med ord här. Pro är pronomen, betyder för. Etos betyder att vara moralisk. Ja. Så det är egentligen inte svårt än så. Ja. Ja. Och, och så en liten latin-touch latin på det. L liten grekisk -latinsk ja, en liten grekisk-latinsk touch. Grekisk -latinska. Ja. Mm. Uh, yeah. Aj, det, det är väldigt glad att vi hittade det där namnet. Jag kan säga när vi satt ner med, med Martin Ken som har hjälpt oss med, med en del marknadsföring, och så sa så, han så, mm. namnet, kan vi tumma på det? Nej, det, det, är heligt. det är heligt. Det lämnar vi. Ja, men, men det där är ju roligt för att idag när man startar bolag och så man ska komma på namnet så är det först så här, finns domänadressen ledig? Liksom, så att det bestämmer idag fler företagsnamn än vad man kan tro. Men vet du vad, jag känner att liksom såhär, detta är ju ett ämne som jag tycker är så himla viktigt, så himla spännande. Så att, och jag känner att liksom, det finns ju fler fler resonemang yeah. att ha, särskilt kring det här att, att tänka på att ens pengar gör faktiskt väldigt stor skillnad. Och att jag blev så glad att du säger att Nej, men det är ingen motsättning, utan vi kan göra gott. Så att, fantastiskt stort tack, tack. Magnus. Och, tack själv. Och väldigt hoppa, trevligt att vara här. Jag hoppas att du vill komma tillbaka i framtiden. Definitivt. Mm. Tack så mycket. Mm. Tackar.